Ja, hörni, vi har ju hört här lite om förutsättningarna. Jag kommer att vara betydligt mer praktisk, tror jag att ni kommer att tycka. Jag heter alltså Eva Sartorius och här ser ni min e-postadress ifall ni vill ta kontakt med mig senare. Så här ser det väl ut i många klassrum. Många händer upp i luften och då tycker ju vi på Internetstiftelsen att det är tråkigt om de här händerna handlar om att man har problem att logga in. Vi vill hjälpa er på skolorna med att få ordning på inloggningseländet. Och det är väl inte så mycket bekymmer med inloggning om man bara skaffar en digital resurs man ska logga in i. Eller om man bara skulle ha digitala nationella prov och inget annat man ska logga in i. Men verkligheten sett med våra ögon, och den är långt ifrån hela verkligheten, det är ju det här. Att det finns otroligt mycket olika digitala resurser att logga in i. Alla de här finns ju förstås inte på alla skolor. Men i takt med att ni byter avtal med leverantörer och så kan det ju ändå förändras så här över tid. Och då sitter eleverna där och räcker upp handen. Och varför skulle det inte istället kunna se ut så där? Att de vet hur man loggar in. De kanske inte ens behöver logga in därför att det där sköts i bakgrunden. De kommer kanske till skolan på morgon och drar igång en enhet och loggar in, möjligen, om det ens behövs. Och sen så blir man automatiskt inloggad i alla de där ni såg på andra bilden. Och då förstår ni vad jag har på nästa bild, eller hur? Det är genom att ni är med i Skolfederation som man löser det där. Skolfederation är alltså till för att koppla ihop skolhuvudmän, skolor på ena sidan och tjänsterna på andra sidan, de man ska logga in i. Så att dels stödjer det single sign-on, men det är inte bara det, utan det är också det att man kan avslöja så få personuppgifter som möjligt om eleven till den digitala tjänsten. Och att vi går mot en värld där vi tar så få attribut som möjligt med oss in till den digitala tjänsten. Och i Skolverkets fall, ni hörde här förut, jag hörde ordet anonymt till och med nämnas. Helt anonymt blir inte, man ska förstås kunna koppla tillbaka till vilken elev det var. Men att man inte behöver ha så väldigt många attribut på eleven är ju bra i alla fall. Sen ska det också vara säkert vilken part man har att göra med. Den digitala resursen måste säkert veta vilken skolhuvudman det är. Inte bara för att ta rätt betalt utan också för att lagra information på rätt sätt. Och en poäng med Skolfederation är också att de digitala resurserna, de här alla 70 på förra sidan ni såg, de blir då oberoende av exakt vilken inloggningsmetod som används i en viss skola just nu. Så att man behöver inte hålla sig lika mycket up to date med alla inloggningsmetoder. Och om skolan byter inloggningsmetod så behöver man inte alls märka något som digitalt läromedel eller prov. Det innehåller också, Skolfederation innehåller också lite tillitsregler och andra regler hur man ser på säkerhet och så, som är bra att alla gör lika och följer. Och det följer standarder. I det här fallet då när det gäller inloggning så är det SAML 2.0 heter standarden. Och nu är det ju då dags för Skolverket. Och ni hörde föregående talarna nämnde att för en vecka sedan så lyckades vi koppla ihop det tillsammans. Så att en skola kunde logga in i ett låtsas digitalt nationellt prov. Så nu finns alltså Skolverket rent tekniskt med i Skolfederation på då tjänstesidan. SB heter det tekniskt. Precis vad Skolverket erbjuder för möjligheter att testa, det får de själva svara på framöver. Än så länge var det bara en skola för att se till att vi kunde koppla ihop det alltihopa tillsammans. Men vi försöker också sänka trösklarna för er som ska in. Dels finns Skolfederation en kostnadsfri avtalsvariant som Internetstiftelsen erbjuder för er som inte förstår riktigt vitsen med att ha Skolfederation till något annat än digitala nationella prov utan vill börja den vägen. Så ska man bara koppla upp sig mot DNP så kan man gå med i den kostnadsfria varianten. Och sen när man kommer på att man behöver det mot andra tjänsteleverantörer också, då river man bara den tilläggsbilagan som gör det kostnadsfritt. Och så talar man om det och då tar vi en liten summa per år i medlemsavgift. Vi kommer också nu att införa en till nivå bland medlemskapet. Så om det nu är lägsta nivån 5 000 kronor per år. Nu kommer en som är 1 000 kronor per år om man är en riktigt liten skola eller skolhuvudman som är med.
Och vi har också tagit fram, om man är en liten Google-skola som har skaffat G Suite Google Education kostnadsfritt, man kanske går med där kostnadsfritt, så kan man också kostnadsfritt sätta upp G Suite så att den fungerar hjälpligt i Skolfederation. Det är inte en variant som vi rekommenderar, men det är en instegsvariant. Då har vi tagit fram en liten konfigurationsguide. Man följer den steg för steg och sätter upp sitt G Suite. Så blir man en IDP i Skolfederation. Och det hoppas vi ska hjälpa er igång som inte är igång. Och sen håller vi på i den andra änden. Och det är det här med SS 12 000, provisionering av användarkonton. Så där är vi också på gång att göra detta i federation. Det vill säga att man ska kunna lita på metadata så att man vet vilka parter man har att göra med på ett mycket säkert sätt. Och vi följer med spänning utvecklingen av SS 12 000s standard, version 1, version 2 och så vidare. Och det här innebär ju ett bättre skydd för överföring av personuppgifter jämfört med hur det ofta går till idag när man mejlar uppgifter mellan sig. Ja, och än så länge, vi lägger upp det här federationsstödet för användarkontoprovisionering som en gratis del av Skolfederationsmedlemskapet så att vi kommer igång ordentligt. Och vi har byggt det allra första federationsstödet. Ja, det var det jag hade tänkt berätta. Kort och koncist. Jo, vi tänkte ordna event också. Så om ni vill att vi ska hjälpa er att ordna ett event för erfarenhetsutbytet som vi alldeles nyss hörde var en god idé, så kontakta oss så kan vi göra event som är snäppet enklare än detta, men åt det här hållet. Tack. Stort tack, Eva. Har vi några frågor till Eva när vi har henne här? Yes. Det krävs en elektronisk identitet på eleven? Ja, det kan man säga. Det vi talar om nu det är att använda attributet EPPN mera. Och det, till exempel om man är en liten Google-skola, då lägger man upp Google-konto-ID som en EPPN så att säga. Där har vi väl, där kanske inte jag är rätt person att svara på frågan, men där kanske det inte är färdigsnackat. Och det förstås är det så också att det kan vara olika mot olika tjänsteleverantörer, men även där kan det finnas skäl att prata ihop sig så att man har så få varianter som möjligt. Jag ser en fråga längst nu. Ja. Hur tänker ni att till exempel friskolaktörer och liknande ska ställa sig till det här systemet? Ja, hur tänker ni att friskolaktörer ska ställa sig till det här, Eva? Vi ser ingen skillnad på kommunala eller friskoleaktörer, utan vi behandlar alla lika. Och vi, Internetstiftelsen, är ju en privat samhällsnyttig stiftelse. Och är det inga fler frågor här så vill jag gärna slå ett litet slag för det som Eva sa precis, som handlar om de här erfarenhetsutbytena. När jag jobbade i Helsingborgs stad så hade vi förmånen att få ha ett sånt här erfarenhetsutbyte där. Det är väldigt, väldigt nyttigt och väldigt lärorikt att samla ihop sina tankar från den egna verksamheten och sedan få hjälp av Skolfederation för att faktiskt sprida erfarenheterna till andra kommuner. Det stärker ganska mycket och det är vissa saker som blir ganska tydligt och klart för en. Så att jag slår gärna ett slag för det. Och tackar dig Eva med en varm applåd också och lite choklad. Tack.